Grabe ang kagat ni Melanie ng lamok ko. Grabe guys. Tapos sa likod Melanie. Go, andas sidan, pabak sidan. Wala, grabe. Daming kagat ng lamok. Yan guys. Another lakwat sa day namin. Dahil super ganda ng weather ngayon. So, ayan, ilalakwat sa namin si Melanie. Punta na naman kami guys ng playground. You have to say hello to our viewers. Say hello first. Poop. Poop. Bali po hello, poop. Ayan guys. Lalakwat sa kami mga lalab. Punta na naman kami guys sa playground dahil i-enjoy namin ang sunny weather. Bumalik ang summer ngayon guys. Ayan, dinap lang kami dito ni Daddy dahil, ayan guys, babalik siya. Punta lang siya ng hospital. May check up kasi siya. Okay, come here na Melanie. Sabi ni Melanie, nag-iisa lang daw kami dito guys dahil siguro yung mga bata, ayan, nagbe-breakfast pa. Yeah, försiktigt då, careful. Oh. Okay, ayan. Dito daw ako guys, babantayan ko siya. Titingnan ko siya pag mag-slide. Okay, Melanie. Where are you, Melanie? Oh. Ayan. Wow! Okay, kan du göra så eller? Wow! De har gjort mycket, mamma. Har de gjort mycket? Ja, det är nästan färdigt då man. Ja. Men de har inte gjort studsmattorna och plattorna än. Mm. Nu kommer jag, mamma. Ska vi se. Wow! Kamumurok sa kleta? Nej! Nej, mamma! Nej, kom igen nu! Ja! Ayan guys, pinababa ako ni Melanie. Sabi ni Melanie, Grandma, bumaba ka na raw dahil matanda ka na. Nahiya siguro si Melanie dahil may mga bata dito guys. Tapos nandito ako naglalaro. Nej, det är farligt om du ska. Kan du gå bara med ett ben? Jag håller så. Hur är det ifrån? Här, kom nu. Men det är någonting som du brukar inte se här jätteofta. Jaga varandra. Ja, nu morfar fick få tag i dig då. Daddy hade sett många, de har gjort mycket redan. Det var nästan färdigt här. De har lagt en studsmatta redan. Och sen du dansar när du är på mitten. Vad är det nu? Ska jag gå runt? Nej, Bara där? stå där du står. Ska jag... Flytta dig lite. Mormor. Ja. Flytta dig hit. Kapay! Och sen du kan dansa med det chicken dance. Dansa chicken dance så du matchar med den där mutan.
Och den sa som kyckling där. Högst upp eller? Högst upp eller? Var du högst upp Melanie eller? Ja. Nämen. Visa mormor då igen. Men hon orkar inte mer. Ja. Jag orkar visst det. Orkar du? Oj Jesus. Akta då, så ska bara hålla ordentligt så det inte... Gud vilken... Gör det ont nu? Det är det som är problemet, att få lite ont va? Ja, det är färdigt. Ja, jätteduktig att gå på repet gumman. Jag måste hålla balansen. Titta, hon har blivit bättre balans där i Melanie. Och oj! Den här flickan har blivit... Oj! Hon hittar tekniken. Ayan, nagutom kami sa Lakwatsa guys. Pero dumaan muna kami kanina sa Sevilla, bumili kami ng hamburger kay Melanie. Tapos gusto rin na Melanie yung cake na yan. Ha? Men kanske du måste ha den där på, annars det kommer bli smutsig. Ja, no? du ska ha den på nu. Melanie. När du inte har någon Ja, precis. tallrik. Men då ska vi lägga den och Den, ja precis. Och sen den pommes frites, då kan du Fick lägga du den den. här från McDonalds? Inte McDonalds, Sevilla. Nej, Sibylla menar jag. Ja, de har såna där samma som Happy Meal. De får alltid ingå leksaker. Leksak. Ayan, tapos na siya guys sa hamburger. At ayan, binili ko yan para kay daddy. Hindi niya binigay sa lulo niya. Kasi paborito rin niya ni Melanie. Är det här din favorit, eller? Ayan. Och morfar trodde att det var han. Men då är det din. So, ayan mga lalad, magsa-shopping muna kami ni Melanie. Dahil, ayan, wala siyang maisusuot bukas guys para sa gender reveal party namin para sa anak ni Larimar. Ang mga damit niya kasi guys, ayan ay maliliit na para sa kanya. Yung mga damit niyang pang party. Oj! Gillar du den här pyjamas? Kan mormor köpa det här pyjamas åt dig? Yan guys, hindi pinapasok ang lula sa fitting room. So dito lang tayo guys, standby sa labas. Kom och titta. Wow, den där passar bättre. Kom närmare mormor, kom närmare mormor. Vad tycker du själv? At dito guys, sa dalawang sinukat niya, wala siyang nagustuhan. So ayan guys, instead na damit ang bibilihin namin sa kanya, ayan, nagpabili na lang siya ng laruan. Gör du nå Nej, spagetti? ja, jag ska göra det. Men mamma, kan du snurra på det locket? Och så vet du Melanie, vet du vad de här gör? Om man tar den här gumman, titta. Jag tittade. Kan man få... Nej men titta vad som kommer där. Och sen så kan man ta kniven. Då tar man kniven och tar... Ja. Så, ja. Kan morfar få lukta på den där? De luktar jättegoda. Får jag lukta? Jag har inte luktat på dem där. Oj. Men det här Melanie måste vara... Åh! Det är nästan som man vill äta. Det är ju godis. Nej, du får inte äta det. Det är Nej, farligt. det luktar som godis. Det är... Kolla, 1, 2, 3. Wow! Nej men vilka långa spaghetti! Titta! Det är spaghetti! Vilka långa spaghettin du. Vad är det för något? Så Titta Melanie! Titta! Vad är det som kommer där? Titta! Men vad är det nu som kommer? Vad är det som kommer Melanie? Titta! Vad är det nu? Oh. Nej, men... Ja men vad konstiga grejer. Nej.
Eller? Men den här som man ska ha. Ayan guys, ice cream maker. Vart är locket? Ewan ko kung paano paggawa ng ice cream. Vart är gula locket? Ha? Gula locket. Här är gula locket. Men hur ska man göra ice cream på den här Melanie när det är stängt den här? Oj, jag måste hämta en flugsmälla. Var är flugsmällan? Jag måste ta... För att slå den här ihjäl- det går inte. Det, Har om man en gör fluga så. inne i... Om man gör så. Det går inte och kommer ut. Det kanske man ska ta bort den eller? Först där. Kan vi se. Är det du som har lagt de här ihop eller? Eller var det sådär redan eller? När jag såg under, då var det sådär. Jag visste inte det. Det var det där ibland. Du kan också göra stjärna Melanie, titta. Du kan göra stjärna här. Melanie, du kan också göra så. Ayan. Man kan göra en bulle. Ja, titta! Ito ay parang dito ata. Guys, teka. Ayan. Diyan. Diyan. Ayan, ganyan na ang itsura. Lalagyan ng ice cream. Pero hindi ko alam kung paano gamitin itong... Nu ska jag äta en pannkaka. Nam, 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 nam. Oj! Au, au. Är det gott? Paano ba gumawa ng ice cream, guys? Hindi naman natin alam kung paano gumawa ng ice cream. Au. Let me see. En till skopa. Au. Inte så här. Ayan, gagawa daw siya ng hot Trycker man. gagawa daw siya ng hot cake, guys. Pagkatapos, Kolla. och sen, Så när den har blivit människa så pratar man till. Mer och mer. Och sen ser det ut som en pannkaka. Och då om en dossaskniv och en du kan siya till dem. Vilken clip ska du använda? Visa till dem. Ayan, gagawa siya ng hot cake. Gumawa daw siya ng hot cake, guys. Half for grandma. Ayan guys, nakakatawa dahil dati ayaw ko maglaro nitong Play-Doh kasi hindi ko nagustuhan yung amoy. Pero again, itong nabili namin guys, ayan, sarap kainin. Au. Okay? Au. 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 Ja, men det här är lite besviken Melanie. Jag kan inte göra någonting, vad heter det? Glass.